Ja, nu har vi fått ljud här i våra myggor, så att vi börjar så smått och verkligen håller tummarna, för det är inte så vanligt att Magnus är med på de här tillställningarna, så vi hoppas att han hoppar in så småningom. Som sagt, jag heter Anna Wigenmark och ni är här för att lyssna. Jätteroligt att så många som har kommit in här, och jag förstår, för att det betyder ju också att det finns ett stort intresse för det här rättsfallet och det här målet som är igång nu i Stockholms tingsrätt. Och det handlar ju om ett åtal mot företagsledare i Lundin Oil och för medhjälp till folkrättsbrott. Och vi ska försöka förklara vad det handlar om, vad det ska få för vad man har för förväntningar från de överlevande sida. Lite grann om hur Lundin Oil har försvarat sig, och också med Magnus hoppas jag vi kommer kunna prata lite grann om hur han förstod att det här var ett så viktigt mål att ta upp, trots att det har är extremt omfattande. Och med mig vid min sida har jag två experter på det här området, förutom Magnus då, som kommer in sen. Isabel Schultz bredvid mig, hon är docent vid rättssociologiska institutionen i Lund. Och hon har forskat just på Lundin Oils moraliska försvar i offentligheten. Hur har de försvarat sin närvaro i Sudan, som det var Sudan då. Och Peter Bolme från Global Idé, som är också samverkar med Pax, en nederländsk organisation som också företräder de överlevande, men också drev hela det här projektet som till sist ledde till ett åtal, Unpaid Debt. Så varmt välkomna. Och jag tänkte ge ordet till dig, Petter, först. Om vi ska förklara, vad var det som hände för snart, vad kan det vara? Vad handlar vi om? 15 år sedan? Mer? 20. Åtalet sträcker sig från 99, så det är 24 år. 25 blir det. Men vad som hände var att Sudan, landet som det hände i, befann sig i ett inbördeskrig där i stort sett norra landet, Khartoum som är huvudstaden, försökte kontrollera de yttre områdena. I södra var det ett inbördeskrig sedan 80-82. Startade det igen. De hade hållit på och slagits mot regeringen i Khartoum från södra delarna redan från början. Men det var ett kort ögonblick av fredsavtal. Så på det här var då under, och Lundin kom dit redan 97 och 91 som ett bolag som heter någonting helt annorlunda, Red Sea Oil Corporation. 94-95 kom ett kanadensiskt bolag in och började ta över oljefyndigheter. Chevron, ett amerikanskt bolag, hade kommit hit redan 70-talet, men stack upp från med 83 när de blev attackerade just i det området där Lundin kommer att vara sen. De blev attackerade för sydsudaneserna hade sagt ingen olja utan fred, och fred först. Det var viktigt för dem. Och det var det som var krig, för de visste att Sudans regering kunde använda oljan för att attackera dem, för att stärka sig militärt. Och de visste också att de förflyttades från oljeområdena. Och det hade skett redan sedan 80-talet. Så 97 så kommer, 96 redan, så får Lundin ett erbjudande. Ja, vill ni ha det här området som heter Block 5A, kallar de det, så kan ni ansöka om det. De ansökte om det, och i februari 97 så fick de det, det tillståndet. De skaffade sig två partners, österrikiska Vattenfall kan man kalla OMV, samt Petronas, Malaysias största bolag. De här tre gick tillsammans med ett sudanesiskt bolag och började då prospektera. Lundin var de som ledde prospekteringen. Det betyder att de skötte allting, och sen hade de möten med de andra och sa ni måste betala så här mycket till oss. Redan tidigt, redan början i september, man börjar ju inte prospektera direkt, man kan inte börja då, utan massa planering och saker, och så gjorde de scoutresor. Så hade de skrivit ett fredsavtal mellan delar av rebellrörelsen. Delar av rebellrörelsen hade skrivit ett fredsavtal med Khartoum. De här delarna var en befolkning som heter Nour, som är de som bor i Unity State. Men de redan direkt efter ett halvår som Lundin hade varit där, så blev de oense om vem som ska garantera säkerheten. I det här fredsavtalet så fick inte sudanesiska armén komma in över floden. Det betyder inte alls i block 5A. Men Sudan visste ju också hur man agerar. De hade agerat genom sen självständigheten, genom att söndra och härska. Så de användes av en person, eller en milisledare som heter Paulina Matip, som attackerade de andra.
Melpolen och Matip fick vapen, de andra fick ingen vapen. Så till slut under det här så var det kaotiskt, kan man säga. Men det kontrollerar kaos. Det är Sudans sätt att kontrollera periferin. Det här ledde till att 1999 så tror jag Lundin säger så här, men det här går inte. Vi kan inte förlita oss på de här lokala befälhavarna, för de bara slåss ju. Och det visste ju Sudan. Så ni måste komma in. Aha. Men då behöver vi en väg också. Och bro, för att vi ska komma in med soldaterna. För det enda sättet att de skulle kunna komma till de här ganska långt bort områden som ligger i ett sumpmarksområde. Och kräver då, så de vill ha en väg. Den bygger vägen. Den här vägen tar enorma resurser. Och den gör också att en stor del av befolkningen som bor längs vägen förflyttas, fördrivs. För striderna ökar. Man räknar redan då, skriver Lundin någonstans 2000-2001 när här vägbygget sker. Oj då, vi har visst 80 000 flyktingar i vårt område. Och de som bodde i det här området, de tvingades fly. Många av dem, kanske 5-10 gånger under den här perioden som Lundin var verksam. De förlorade allt sin boskap. De förlorade sina hus, sina hem, skolgång. Kvinnor våldtogs. Småbarn togs som soldater. Det var fruktansvärda sändningar. Så till slut så kan man säga att i stort sett alla i det här området drabbades fruktansvärt av Lundins verksamhet. Och det här kom ju då till, de visste ju det, och de kontaktade ju då kyrkorna. Kyrkorna var det kanske det mest pacifistiska området i Sudan, som hade då Sudans Council of Churches heter de. Och de ville ju få stopp på den här, stopp på kriget, inbördeskriget. Så de kontaktade sina europeiska och nordamerikanska kollegor och organisationer som jobbade i Sudan. Kan inte ni göra någonting åt det här? Stoppa oljan. Stoppa oljan. Och vi började med ett process i Kanada, talisman som då attackerade, som blev åtal eller civilrättsligt stämd av befolkningen i oljeområdet som de jobbade precis norr om Lundins verksamhet. Den föll på högsta domstolen till slut. Men då ville de fortsätta. Men ni europeer då? Ni måste också göra någonting. Och i det så samlades något som heter ECOS, som brukar stå som European Coalition on Oil in Sudan, som är ett nätverk av alla organisationer som arbetar i Sudan. Den här gruppen fick då började göra rapporter och skriva vad händer. Vi måste kräva först fred, sen kan vi exploatera olja. Och någonstans efter då att talisman så bad dem, kan inte ni också göra en rapport, göra någonting? Och då satte det igång och skriva en rapport som ledde då till Unpaid Debt. Då kommer jag in 2008 och Lundin hotar att stämma rapporten september, oktober 2008, och den blev inte publicerad då. Det tog ett och ett halvt år till innan den skulle publiceras. Och när den publicerades så skickades den till åklagaren som då började utreda. Just det. För medhjälp till krigsbrott. Mm. Hur redan i det här läget, dels med försöket då att stoppa rapporten, men hur försvarade eller förklarade Lundin Oil sin närvaro i Sudan under den här tiden? Ja, det fanns två huvudsakliga försvar. Dels var det ju förnekande. Vi har ingenting med det här att göra, eller alternativt det här har inte hänt. Men sen använde man två andra metoder, kan man väl säga. Och det ena var att argumentera för ett företag, inte bara Lundin, utan andra västföretag hade god inverkan på Sudan. Man bidrog med skolor, vägar, andra sjukvård etc. Och att man också bidrog till fred. Och detta kommer vi ju gå igenom hela perioden från de första rapporterna kommer om grova kränkningar av mänskliga rättigheter i Sydsudan där till, alltså det går igen också nu under det rättsliga försvaret delvis, att man har bidragit, man har inte gjort något ont utan man har istället gjort något gott, man har bidragit i fredsprocessen. Och det andra är ju en kraftig kritik av de organisationer som kritiserar dem. Och antingen för att faktan är helt felaktiga, att vittnena har blivit mutade eller fått pengar för att säga saker. Man avfärdar helt enkelt den kritiken som kommer från organisationen. Och sen ytterligare detta som du säger då med en stämning av en, eller hot om stämning.
en människorättsrapport. Så där, redan där börjar ju också det som jag tittar mer närmare sen på, också ett rättsligt försvar. Där man använder sig av en mängd olika jurister för att på olika sätt få bort åtal, eller första få bort åtalet i undersökningarna, inte få det här att komma till en huvudförhandling överhuvudtaget. Men om man går in på, du nämnde lite det Petter, jag ska bara fråga här, har vi fått någon kontakt med Magnus eller det fungerar inte? Jag hör vad ni säger, jag hoppas att ni hör vad ni säger. Hör, ni, om det, vi hoppas på att det förbättras ljudet lite. Så jag försöker ställa en fråga till dig, Magnus, så ska vi se om vi kan fånga upp vad du säger. Vi testar tekniken. Ja. När den här utredningen, hur kom den till din kännedom, om man säger så? Vad var det som gjorde att du började nysta i det här målet? Ja, för folkrättsbrott i Bosnien. Jag hade rätt mycket att göra. Men då kommer min chef in, min chef Katarina Johansson Melin, kommer in till mitt kontor på internationella åklagarkammaren i Linköping. Och slängde fram en bok. Det var en bok som Kerstin Lundell hade skrivit. Och så var det en bifogad en anmälan. Och då säger de så här att nu kan vi gå i mars. Blir det bättre tror ni om vi sänker ljudet på Magnus? Har ni, om vi sänker, kan ni göra det? Ja. Vi hör dig, men det skorrar lite här, Magnus, så att vi försöker se om vi kan få lite bättre. Du fick Kerstin Lundells bok i ditt knä från din chef. Nej, du förstår. Och för att se om det finns någon substans i den. Och jag började läsa och det var ju väldigt välskriven och väldigt bra. Jag säger det i blod och olja, Lundin Petroleum i Afrika. Då var en hel del källor och en hel del faktauppgifter och som man kunde kontrollera då, men det hade inte jag tid med i det här läget. Men jag fastnade för ett avsnitt där hon skrev om Rebecka. Rebecka, hon bodde i Koch. Och det är en by, en stad faktiskt, en ganska stor stad, mitt i det här oljekonstruktionsområdet som Lundin Oil verkade i Block 5A. Och hon berättade om bombningar och hon berättade om att attacker och anfall i och runt det här området. Och hon tvingades, hennes man blev skjuten, dödad. Hon tvingades fly med sina tre barn. Det var en ganska gripande berättelse. Och då tänkte jag att det verkar ju vara... Ja, för det första verkar det vara brott mot den internationella humanitära rätten. Alltså under ett inbördeskrig. Så långt när det kommer fram. Och för det andra så verkar det ju finnas ett visst tidssamband då mellan de här händelserna och när Lundin verkade där. Alltså när Lundin hade startat upp sin verksamhet. Men något annat samband gick inte att läsa ut från den boken då. Men jag har inte som sagt att kolla källan. Hur länge ska jag prata här sist? Ja, fortsätt du. Så länge vi har din ljud så tycker jag. Ja, okej. Då försökte jag få tag på en utredare. Det var en utredare, chefen på krigsbrottskommissionen, som blev väldigt intresserad. Thomas Hackheim. Jag insåg att det var massor av trådar att dra i det här. Och han började titta på det här. Han blev väldigt intresserad. Och sen ett par månader senare så kom det ytterligare uppgifter. Och det var ju då från Ekos. Och det var de presenterade en rapport. Unpaid Debt. Och det var på Nalen i Stockholm då, som de...
pratade om det här, och då kom man fram, höll sig Thomas Axén och höll sig framme där och fick direkt ett exemplar av den här rapporten som de hade skrivit. Och när jag hade läst den, ja, då är det liksom ingen tvekan om att det här måste vi inleda en förundersökning. För det här är ju ett stort och omfattande mål. Funderar du någonsin på om ni hade de resurser? Var det någonting man kunde tänka på i den situationen? Om ni hade resurser så det räckte till att utreda det här? Ja, när jag tänkte efter i förväg så var jag lite besviken. Jag fick egentligen bara en och en halv tjänst. Det var två utredare då. Det var en som heter Stig Edqvist, som jag hade väldigt stort förtroende för i och för sig då, den tidigare. Och så var det ytterligare en person som inte hade någon erfarenhet och som inte var beredd att resa så mycket. Men de här första två åren, då handlade det om att samla in officiella dokument. Och det var ju från Amnesty, och det var från Human Rights Watch, och det var från Läkare utan gränser och alla möjliga rapporter. Men den ena rapporten gav ju källor till nästa rapport, så sen så det blev som en kedjedelseffekt. Och när jag läste Antitech, då fastnade jag särskilt för vissa ett avsnitt om, när det blev en hel del uppgifter om den här talismanprocessen som Petter pratade om. Mm. Alltså, det fanns förhör, uppgifter från förhör från den processen. Så det tyckte jag var jätteintressant. Så då, jag var upptagen av målet mot den här lägervakten i Bosnien. Då hade Eva-Marie Häggqvist kommit in och biträtt mig som förundersökningsledare. Och hon och Stig Edqvist åkte över till New York. Det var ju officiella dokument som man kunde få ut. Och de drog ut, de kom dit och de drog ut alltså hylla efter hylla med pärmar. Som de fick titta i och begära ut dokument ifrån. Och det var ju mängder av dokument, tusentals sidor och massor av pärmar de fick titta i. För de hann ju liksom inte läsa allt. Och de hann inte göra någon egentlig bedömning om det hade någon betydelse för förundersökningen. Men det slutade med att de höll på att drunkna i papper på Rikstrim. När de kom hem med alla dessa rapporter och när det är väldigt vilda rapporter från alla möjliga håll. Från människorättsorganisationer, hjälporganisationer, FN, Unpredict och alla källor därifrån, eller många källor därifrån. Bara därifrån fick vi ut, bara från Ekos fick vi kanske ut en, ja, kan det vara en av flera tusen dokument, deras källor alltså. Och kruxet var ju att, ja, det hade inte hjälpt att vara tio utredare. För jag måste ju ändå läsa allt. Så det var ju jag till att börja med de två åren som var målsörnat i den här processen. Men jag måste läsa allt för att se. Var det några brott i gången av mina svenskar? Det är inte några misstankar om brott överhuvudtaget. Ja, svenskar. Det var det som var det viktigaste att säga, för vi kunde inte bara åtala, vi gick inte att åtala Omar al-Bashir, som var president i Sudan. Men, vi var ju tvungna att inrikta oss på Lundin Petroleum, Lundin Oil. Och jag fick läsa mängder av dokument innan det började ta form, innan det första våningsbygget i utredningen var klart. Och de första två åren fanns det ingen skäligen misstänkt person från Lundinbolagen. Utan det tog form, det tog fart först när vi fick Lundin erbjöd sig att samarbeta med åklagaren. Vi hade mycket konversation så att säga med e-post och annat. Och då erbjöd de sig att hjälpa till och då tänkte jag, okej. Så vi begär in ett antal dokument, bland annat konstruktionsavtalet, det viktiga avtalet med Sudan. Och sen frågade vi om de hade några säkerhetsrapporter.
För det måste de ju ha, liksom, det är viktigt med säkerhet och logistik. Och vi fick en hel del dokument därifrån. Dock fattades det en del dokument från hösten 1999 och från våren 2000. Då vi vet att det hände väldigt mycket i det här området. Men vi fortsatte att begära in. Och nu plötsligt så började det ta form. Och vi hade möten med advokaterna. Alltså motsidan för Lundin, Troliums advokater. Och det blev ganska givande möten faktiskt. De ställde en massa frågor. Och i det så kunde vi dra vissa slutsatser vad de var intresserade av. Och sen erbjöd sig en advokat, John Seer från New York till Hogan Lowe, en jättestor byrå, att visa presentationer för att få fram bolagets syn på Rivera, så att säga. Och det gjorde han då 2015. Och det var ganska givande faktiskt. Mycket var redan känt, men inte allt. Och sen ville Lundin, han ville ju bli förhörd. För att försvara sig, så att säga. För han förstod ju, han var ju liksom högsta i styret på styrelsenivå i både dotterbolaget som verkade i Sudan och moderbolaget i Schweiz och Sverige. Och då ville han bli förhörd, men vi kunde inte förhöra honom i det skedet, för att vi kunde inte bedöma med säkerhet om han var skäligen misstänkt för något brott i det skedet. Utan vi var tvungna att avvakta tills vi hade hört flera personer med knutning till Lundin innan vi kunde ha en säker slutsats. Men det är nämligen så att, och det hade inte varit schysst att förhöra honom, som det heter upplysningsvis, alltså en var som det heter i rättegångsbalken. För han kunde mycket väl ha en hel av de skäliga misstänkta personerna med tanke på hans position. Ja, jag kan fortsätta prata om det. Jag förstår det. Jag tänkte för att jag ska bara fråga publiken, kan ni höra hyfsat vad Magnus säger? Ja, bara så att inte vi hör på här och ingen hör. Bara för att det är jättebra. För det var ju det som du var tvungen att hitta, som du nämnde. Du var ju tvungen att hitta att det fanns någon person ansvarig för företaget som ja, skulle kunna åtala. Så det var det knepiga, tyckte du då, i hela den ja. Där. Ja, och då var ju den här advokatens syr, han var ju så smart. Så han höll en egen intervju med Ian Lundin. Och då fick ju Ian Lundin fritt berätta om deras verksamhet. Och så skickade han in den till oss, den här intervjun. Och den tog vi emot på stort intresse, det kan jag säga. Och efter det så, plus lite andra uppgifter från säkerhetsrapporter och annat. Ja, då utkristalliserade sig snart misstankar mot Ian Lundin. Och även så, och 2016 delgavs de misstankar. Både Ian Lundin och Alexander Schneider. Så han var ju en tjänst, han var ju mest på styrelsenivå. Mer än han var ju med på styrelsenivå från våren 1999 i dotterbolaget. Och i övrigt så var han en hög tjänsteman inom Lundin-sfären med titeln Vice President Exploration och prospekteringsdirektör. Och han hade mycket med, det visste sig att han hade mycket med Sudan, mycket att göra med Sudan-projektet. Magnus, jag tänkte jag skulle lämna om det, eller fråga Isabel och Petter här kring det du nämner. Var det lite naivt av Lundin Oil, eller var det så att det skickade över de här intervjuerna till åklagaren? Eller var det, tror ni att det var för att man var så säker på att inget fel hade begått, så vi hade inget att dölja, eller vad, hur ser ni på det? Nej, men jag tror, jag är utan att veta, att det också ingår i den approachen som man hade inledningsvis. Också som man pratade om målet i, eller utredningen i pressen, att vi samarbetar med åklagaren. Vi är intresserade av att det här utreds. Vi har ingenting att dölja. Det är ju liksom del av en approach som man vill hålla. Och sen när man märker att den inte riktigt fungerar så byter man över till andra
åtgärder eller taktiker. Det är bara min idé. Ja, jag tror det fanns ju, vad jag, det här är bara ryktesvis, men det upptäcktes ganska snart att det pågick saker som man kan höra när det blir en viskningslek, som man plötsligt upptäcker att folk säger samma sak som inte har med varandra att göra. Och ett av de här viskningssakerna som kom fram, och det kom från helt olika håll, var att det här kommer aldrig att leda till någonting. Vi kommer att lägga ner det. Och det var väldigt märkligt att höra den positionen när man visste samtidigt att det pågick en utredning och att det är i stort sett förbjudet för en åklagare att fortsätta en utredning om han ser anledning att han måste lägga ner den. Men det här var någonting som pågick i maktens korridor, för det var folk som hade kopplingar till ganska höga maktpositioner som spred de här uppgifterna. Så jag tror att det också var en del av den här kampanjen. Man trodde att man skulle kunna få stopp på det. Och Magnus blev ju, jag menar, själv också polisanmäld och i den här perioden. Så det var ju en del som just det. Det var det vi skulle komma till. För Magnus, du fick ju sen utstå en hel del kritik och försöka att få bort dig från fallet. Kan du beskriva vad det var som hände? Ja, vi ska göra det. Vi gjorde, materialet var ju så omfattande. Vi hade fått in väldigt mycket. Vi hade blivit nästan dränkta bara ifrån Lundin, med mängder med papper. Och utifrån det så tog vi ut och gjorde ett protokoll av det som vi tyckte var relevant. Och 2015 så gjorde vi en så kallad successiv delgivning. Kanske lite innovativt, för det var ingen som underrättade om misstanke. Utan det var mera praktiska skäl att inför förhör så småningom skulle vi kunna hänvisa till rätt sidor i protokoll. Och vi visste ju då att flera, att Ian Lundin skulle höra så småningom. Och Alexander Schneider och andra då. Så att det var praktiska skäl, vi delade ut det här och vi var väldigt noga med att fråga om det fanns några särskilda företagshemligheter som han var tvungen att sekretessbelägga i protokollet. Men det fick vi inget svar på, och då delade vi ut de här protokollen, och det var inga protester på något sätt om att vi borde sekretessmarkera det och det och det. Under hösten 2015 så tänkte vi att det är ju otroligt mycket material här. Det är fruktansvärt många. Det är många tusen sidor det handlar om. Och vi hade kontakt med två målsägare i biträden, Thomas Boström och Göran Hjalmarsson, två erfarna advokater då. Och berättade att Lundin hade fått det här materialet, dels från deras eget material, men också ifrån officiella dokument. Det var ju från Human Rights Watch och Amnesty och Läkare utan gränser i det här första protokollet, så att säga. Och de blev ju också intresserade då, och vi hade ett par möten, vi informerade om det här i första mötet. Och sa att det kanske finns möjlighet att också ni kan få del av det här under vissa förutsättningar. Då. Och på det andra mötet så begärde de att få ut materialet. Då sa vi så här, alltså det är nämligen kruxet är att det är två olika lagstiftningar vi pratar om. Lundins advokater, de fick det i reglerna om artsinsyn i rättegångsmarken. Men målsägare och deras advokater, de är inte parter. De blir parter först efter ett eventuellt åtal. Men vi bedömde att det fanns ändå en möjlighet att dela ut materialet under vissa förutsättningar enligt lagen om, alltså sekretesslagen. Offentlighets- och sekretesslagen. Så att vi, men för att det ska vara möjligt, så måste de begära att få ut materialet för första. Och sen hade vi också i praktiken en överenskommelse om att de inte
skulle lämna ut något eller informera om någonting till sina klienter. Det här var bara för att få en viss balans inför en eventuell rättegång. Och ja, nu gjorde vi det och sen hände ingenting. Och sen delgavs de misstankar då 2016. Och 2017 så fick jag ett samtal från en av advokaterna, Björn Riese, och frågade vad han var. Vi kände varandra lite grann sedan tidigare då vi hade träffats på en konferens. Och han var ju Lundin Petroleums advokat. Och då frågade han lite försynt om vi hade delat ut något material till målsägandebiträdena. Och jag hade inget att dölja om det, utan det var ja, visst, sa jag. Sen hade vi följde det flera samtal. Och jag förklarade att det var inte reglerna om partsinsyn, utan det var efter en sekretessprövning som vi delade ut det här. Under vissa förutsättningar att de skulle hålla det för sig själva. Vi litade på deras ord, på advokaternas ord. Sen blev jag sjukskriven efter att jag fick cancer. Prostatacancer och opererades i oktober. Och under tiden jag var sjukskriven efter det då. Då var 2017 och ringde en journalist. Jag tror det var från Dagens Industri, men jag är inte riktigt säker. Det kan ha varit från TT. Och frågade hur jag ser på att jag blivit anmäld av försvarsadvokaterna för jäv. För att jag delat ut några material till målsägande biträdena. Och då tänkte jag vad är det? Då var jag lite, faktiskt lite, jag blev alldeles kall inombords, vad är det? Jag har ju förklarat. Men jag var otydlig. Eller har jag gjort något fel med sekretessbedömningen, så att säga? Har jag gjort, är det något galet? Vi har ju frågat om det var några särskilda försvarshemligheter eller företagshemligheter för två år sedan. Men alltså, jag blev väldigt orolig. Sen gick det tiden då. Magnus, för förtydligandet. Vad skulle ha hänt om man hade bedömt att du hade begått jäv? Vad hade varit kunnat vara? Ja, då hade jag blivit avsatt, naturligtvis. Och inte ha mig avsatt. Ja. De begärde att jag skulle avsätta som förundersökningsledare. Och där hade jag heller inte kunnat fortsätta överhuvudtaget i utredningen på något annat sätt. Jag började närma pensionsåldern också. Hade det hänt någonting med målet, tror du också? Hade det kunnat fortsätta? Det kan jag inte svara. Det är en hypotetisk fråga som jag inte kan svara på. Mm. Men Henrik Attal hade kommit in i förundersökning 2015. Men han hade ju väldigt mycket annat att göra. Så han hade ju inte varit så jätteengagerad i just den här utredningen. Han hade många andra ärenden. Christer Petersson var med också i förundersökningen. Han var också med när vi gjorde de här sekretessbedömningarna. Och vi litade på varandra för vi gjorde rätt och allt sånt. Och så. Men ändå hade vi ändå gjort något fel. Mm. Och då läste jag, och sen plötsligt så under min sjukskrivningsperiod så läste jag i Dagens Nyheter, eller TT, att någonting om att jag var anmäld, att jag var jävig enligt advokaterna, att jag hade läckt material och så vidare. Och då, det var inte så roligt faktiskt att läsa det. Och mina bekanta undrar ju vad har du nu ställt? De visste ju att jag var förundersökningsledare. Så de undrar ju vad jag hade ställt till med. Liksom. Och en del såg att jag var lite illa berörd av de här tidningsartiklarna. Och de försökte uppmuntra mig och säga, men det är de vill få bort dig. Det ska du se som en fjäril i hatten. Ja, okej, så det var jag försökte väl ha glimten i ögat, men det skadade ju länge. Men sen läste jag ju den här Dagens Nyheter lite mer noggrant. Och då visade det sig att Lisa Tam, min chef, hon sa att bytet av förundersökningsledare var tillfälligt under min sjukskrivningsperiod. Så att det var ju, och sen så läste jag också att överåklagaren hade
hade gjort en prövning av deras anmälan och inte funnit att jag gjort något fel. Men sen läste jag också att de hade begärt att riksåklagaren skulle titta närmare på det där då. Och överklagats besked och på anmälningarna mot mig. Och det dröjde och jag var orolig. Det var inte kul. Och när jag kom tillbaka efter sjukskrivningen då, så fick jag yttrande. Och då förklarade jag att det var en sekretessprövning. Det handlade om en sekretessprövning. Den hade jag skrivit lite grann i mina yttranden att jag tyckte också att det var viktigt att det blev en viss balans i en kommande rättegång, då, eventuell rättegång. Det var så otroligt mycket information då, som det handlade om allting. Och skyndsamhetsprincipen har vi i rättegångsbalken och mina chefer stödde mig, jag hade gjort något fel. Och så kom det ett besked i mitten på februari från riksåklagaren som säger att jag har inte gjort något fel, jag är inte jävig. Finns inget som hindrar att jag fortsätter handlägga ärendet. Jag tänkte gå vidare. Det här är ju kanske början till ett mönster, vågar man säga så. För det här, det har ju skett en hel del saker under rättegången, under hela perioden egentligen, där man är från din och sida försökt hitta vägar att få bort målet från svenska domstolar. Ja. Var det här, ja, nu tänkte Magnus, du ser ju inte oss, så nu riktar jag mig först till Isabel här. Var det systematiskt eller var det början till den här försöken som eller var det helt rättmätigt, vad ska man säga? Nej, men det vi ser är ju, alltså dels kan jag säga liksom, i den forskning som finns kring företagsbrottslighet så är det skiljer sig väldigt mycket hur man lägger upp sitt försvar mot vanliga brott så att säga. Att väldigt stora resurser läggs på det stadiet som är innan ett åtal sker. Man kan, och framförallt i amerikanska sammanhang, men där är det då viktigt, liksom, det är redan skadligt för ett företag att det leder till åtal. Så att man lägger in väldigt stora resurser med att se till att ett åtal inte sker. Och det vi såg ju lite liknande, eller har sett mycket liknande tendenser här då. Så dels är det här att anmäla åklagaren för jäv, det är en sak. Sen har man ju också rättsligt prövat om de tilltalades, eller då var de inte det, men de misstänktas. Mänskliga rättigheter har blivit kränkta för att utredningen har tagit lång tid. Så vill man pröva det. Och det gick ända upp till hovrätten. Där hovrätten kom fram till att man inte tänkte avbryta förundersökningen. För det är det man ville få till. För att det var en kränkning av de misstänktas mänskliga rättigheter. Då. Jag vill bara flika in där. Yes. För de ville ha ett avbrott. Men i Sverige så tar man hänsyn till det i så fall vid domen egentligen. Ja. Om det skulle vara. Mm. Sen har man på andra sätt drivit rättsligt då. Man försökte, eller har också överklagat i den här typen av mål så måste regeringen godkänna åtalet. Och det rör inte liksom den rent rättsliga delen, om man ska säga om det kommer hålla eller inte. Utan det behövs ett godkännande för att gå vidare med brott som har gått utomlands. Och det beslutet, även här hävdade man jäv, att de som deltagit i beslutet var jäviga, att de tidigare uttalat sig om bolaget. Och det prövades ända upp till högsta förvaltningsdomstolen, men inte heller det lyckades företaget med. Sen har man en annan liksom taktik eller strategi i att man använder sig av väldigt mycket olika rättsliga utlåtanden från experter på olika sätt, bland annat personer i min bransch, det vill säga professorer inom juridik som har skrivit olika inlagor och underlag för företaget kring varför det här inte kan prövas. Och då har det varit många olika frågor, men två har ju rört jurisdiktion. Det vill säga, ett har varit huruvida Sverige har rätt att åtala det framförallt. Och den ena av de misstänkta och nu då tilltalade Alexander Schneider. För att han var vid tillfället, han är inte svensk medborgare. Han var vid åtalet inte heller bosatt i Sverige. Han har inte varit bosatt i Sverige, han är bosatt i Genève. Så frågan om Sverige hade rätt att åtala en icke-svensk medborgare som inte arbetar i Sverige och inte heller var bosatt i Sverige. Och detta gick ända upp till högsta domstolen som kom fram till att Sverige har jurisdiktion i detta. Så det här är liksom ytterligare ett sätt liksom för att se till att inte få åtalet i
att det inte ska leda till åtal eller gå upp i domstol. Den andra jurisdiktionsfrågan, där man har många olika typer av rättsliga utlåtanden, rör liksom själva medhjälp. Och där har man rättsliga experter som har uttalat sig om att den svenska lagstiftningen kring vad heter det? Intent. Uppsåt, exakt. Åklagaren här driver ett likgiltighetsuppsåt i medhjälpsdelen, och att där då har de rättsliga experter som säger att detta är en vidare, den svenska rätten har en vidare definition av uppsåt än den internationella Romstadgan, och att det därför så skulle man inte kunna pröva detta. Och detta är ju säkert någonting som kommer sen prövas i under rättegången, så det får vi se, men det har ju inte heller gjort att åtalet har, eller att det inte blev ett åtal. Sen har man drivit hårt att åtalet är för vagt. Det finns inte liksom tillräckligt mycket underlag. Och det är inte liksom, huvudbrottet är inte tydligt definierat, och inte heller medhjälpsgärningarna. Och att åtalet och att försvararen därför, eller de tilltalade därför inte kan försvara sig. Så detta ledde till att tingsrätten vid ett tillfälle i alla fall krävde att åklagarna preciserade vissa punkter. Så det var ytterligare ett sätt. Sen den sista, det finns säkert många fler, men en som har kommit upp nu och som fortfarande är aktuell under rättegången nu, det är att försöka separera, du kommer kanske gå in på det, målsägandens anspråk på ersättning från de tilltalade. Och då har man drivit att man vill försöka separera det i en civilrättslig rättegång. Alltså särskilja det från brottsmålet. Och det får till konsekvens att i en civilrättslig rättegång så kan den som då stämmer bli ansvarig för att betala för rättegångskostnader. Så det är en helt annan sak än om det ligger inom brottmålet. Och det har i sin tur lett till att Ian Lundin har krävt, i alla fall medialt, jag vet inte hur mycket mer än så, men att de målsägande ska, eller att tingsrätten ska ta ut en deposition från målsägande på 500 000 tror jag, för att de, om det blir ett civilrättsligt mål, ska de kunna ha, ska det finnas pengar för att betala Lundins rättegångskostnader, och de pengarna finns väl inte. Så det är liksom några exempel på det som har hänt upp till rättegången. Sen kommer vi se att några av de här frågorna går igen, tror jag, under rättegången. Men där är vi inte riktigt än. Mm. Men det är ju ganska stora avsteg från svensk rättstradition. Det känns som det är väldigt mycket amerikaniserat i det som man försöker skjuta in i rättegången. Stämmer det, eller vad är det? Men så kan det nog vara. Det finns ju inte så många sådana här mål att studera. Men jag tror att en nyckel kan vara att deras försvarare är ju inte vanliga brottmålsförsvarare. De hade ju det inledningsvis, men har nu mer affärsrättsjurister. Och där finns ju liksom en liten annan tradition, tror jag. Mm. Kan vara en del av det i alla fall. Mm. Ja, Magnus. Varsågod. Jag kan säga det att kollade och började reda på hur många jurister de egentligen har haft under den här förundersökningsperioden då jag var efterledare. Och jag kom fram till att vi har minst 36, alltså från New York, och en jättefirma i New York och London, Schweiz, Sverige, Österrike, minst 36 jurister och advokater. Och när det gäller frågan om längden, kritiken om att det tagit lång tid, så håller inte jag med faktiskt. Jag vet inte, jag skrev i Dagens Juridik, så blev jag intervjuad bara förra veckan. Det stod en artikel om det. Och där menar jag att det har inte alls tagit lång tid. Däremot är vi i Sverige ovana vid den här typen av processer. Man kan ju alltså, man kan jämföra det här med de stora processerna i tribunalerna. Och att det dessutom handlar om ett oljebolags eventuella medverkan gör ju inte saken bättre. Om man jämför med till exempel rättegången om Ratko Mladic, så är det ungefär lika lång tid.
Det här är ett brott som har pågått under 4 år. Och ett huvudbrott som har pågått under 4 år som ska utredas. Och medierbrott som har pågått under 4 år som ska utredas. Och jag vet inte, jag tänkte bara väldigt, väldigt kort peka på vad är det egentligen som åklagaren påstår. Jag tror inte det är framkommit riktigt i den här debatten. Åklagaren påstår alltså att Lundin i särskilda möten med Sudan har begärt att säkerhet i en mängd områden där de vill driva verksamhet. I vissa områden hade inte regimen kontroll. Militären hade inte kontroll över det. Och då påstår åklagaren att det visste Lundin om. Och för att få kontroll krävs ju offensiva åtgärder, militära åtgärder. Och det påstås ju då från i årtalet på goda grunder att militären som inte egentligen hade i dag 5A att göra enligt fredsavtalet tillsammans med milisgrupper som var allierade med regeringen. De gick in i de här områden som var rebell kontrollerade med de här offensiva åtgärderna. Och under dessa offensiva åtgärder anföll de barnen. Det var bombningar, det var bränningar av byar, urskillningslösa bombningar i vart fall. Om det inte var riktat till och med mot hela byar där bodde civilbefolkning. Det var också i underskikt brott mot civila som soldaterna och marktrupperna begick under de här anfallen. Och det kommer inte att bevisa varenda enskilt brott som en soldat har gjort. Det kommer jag aldrig gå. Men åtalet är inte utformat så. Åtalet är utformat som så att man är säkerhet i områden som inte regimen kontrollerade. I de områdena så använde Sudan otillåtna stridsmetoder. Och det är det som är det viktiga som kräver i hela. De använde otillåtna stridsmetoder. Till exempel, ja, det kan vara oproportionerliga anfall i strid med distinktionsprincipen som finns i humanitära rätten och proportionalitetsprincipen. Man får inte anfalla utbildningslöst, då är det ett brott. Och då är det ett folkrättsbrott. Man får inte attackera civila med otillåtna stridsmetoder, för då är det ett brott. Det handlar om. Och då är nästa förfråga: vad visste Lundin om de här offensiverna där det gick bra? Visste de någonting om att det faktiskt gick bra till området? Det är där rättegången handlar om. Kände de till det här eller kände de inte till? Och jag kan väl säga att åklagaren har i varje fall inte under förundersökning drivit någon form av de tre uppsåtsformerna gentemot Lundin, utan man har sagt att man har uppsåtligen medverkat till brott. Vad är då medier? Jo, det är att genom råd eller råd främja annars brottslig verksamhet. Och då finns det faktiskt ett registrerande avgörande i Högsta domstolen som är väldigt intressant faktiskt. Där en person slår och skär ifrån en annan person. Och hans, gärningsmannens kompis, han håller en rock åt den här gärningsmannen då. När han slår och skär. Och då kommer Högsta domstolen fram till att uppsåtet för den som håller rocken omfattades inte av stöld. Så han kan inte dömas för medhjälp till rån. Utan han kan bara dömas för medhjälp till misshandel. Medan gärningsmannen dömdes för rån. Och det som är bra med det här rättsfallet är att det visar att det krävs inte mycket. Det krävs inte mycket för att vara en medhjälpare.
Det kan handla om att man på något sätt påverkar gärningsmannen att begå brott. Det kan vara genom beslut, psykisk påverkan, uppmuntran eller på annat sätt. Påverkar. Jag måste avbryta dig där lite, Magnus, för jag ser att vi har bara 5 minuter kvar. För jag tänkte komma till just det som är specifikt. Det är väl är ju också att vi har, det är ju ganska ovanligt då att företagsledare står inför den här typen av anklagelser. Och i Sverige vet jag inte om det kanske finns, men inte den omfattningen alls. Det finns förut, vi har en annan lagstiftning. I vissa länder så har man lagstiftning där så att säga företagen, och man har strikt ansvar för företagsledare och liknande. Ser ni, Petter och Isabel, något behov? Är den svenska lagstiftningen tillräcklig för att kunna, det visar ju för sig att ett åtal har växt, så räcker det svenska, men skulle det behövas någon förändring, eller är den tillräcklig och bra och fungerande, tycker ni? Ja, det har ju börjat ske. Så när rapporten skrevs och kom ut 2010 tror jag inte var något bolag som hade åtalats. Sen började det i Nederländerna, så började de internationellt, och internationellt brott. Och så åtalade de 2 nederländska företagare som dömdes också för det. Och sen kom ju då Lundinfallet upp, och nu ser man också i Frankrike börja driva olika åtvis för att betalt ISIS. Där har ju Ericsson, jag vet inte vad åklagaren tror jag la ner det i Sverige, men jag vet inte om det ligger. Men det finns, alltså det har ju ökat synen på vilka man kan åtala. Och då är det ju inte företag. Företag kan inte åtalas, utan det måste vara personer i Sverige. Och i många länder, jag tror i Frankrike kanske man kan göra det. Va? Före 2010, eller före 2008, så fanns ingen krigsbrottskommission i Sverige. Utan då var en liten informell grupp. Det var jag och Hans Ölvebro och Per Lilja. Hans Ölvebro var polis och Per Lilja från Invandrarverket. Vi kämpade för att försöka få en krigsbrottskommission. Och vi höll på i 5 år, tror jag. Men under den här tiden så var Hans Ölvebro och jag i flera möten med i EU. Och då tog man bland annat upp corporate responsibility och verkade för att man ska införa sådana här lagstiftningar. Det har man inte gjort i Sverige, men man har gjort som sagt i andra länder. Att det går och man kan bara helt enkelt åtala företagen. Men det är också en orsak till att vi har inte haft sådana här mål tidigare. Vi har haft ett par folkmord, till exempel efter krigsbrottskommissionen kom till. Men det är när de kom till, det var igår det började ta fart med de stora målen. Och det är därför vi inte är vana vid så här stora mål i Sverige. Det är därför man säger att det har tagit så lång tid. Jag tänkte ställa den sista frågan, för det här att det har tagit lång tid, det har ju också stora konsekvenser för överlevarna naturligtvis. Hur ser de på tidsutdräkten, Petter? Eller är man så att säga nöjd med att det har tagit så här lång tid för att det ändå har lett till åtal och huvudförhandling? Först blev de ju, först tog det 10 år innan de kanske ens visste om att det pågick, blev de, och sen från det att det hände. Sen har det varit ytterligare 10-15 år på det under utredningen. Om man säger så här, de har väl stort förhoppning på vad det här kommer leda till. En form av rättvisa, åtminstone att en domstol tar upp det. De har ju inte möjlighet direkt att följa vad som sker i Sverige, och vi försöker ju då ge information tillbaks till befolkningen där. De stora majoriteten av de som drabbas kommer ju inte kunna få någon slags form av kompensation. Och här tror jag att lagstiftning brister på många plan. Det finns ju också de här reglerna som de har skrivit under på stora bolag och företag och länder om att man ska ha rätt till kompensation om övergrepp har skett. Då är det bara mänskliga rättigheter eller miljöbrott när ett företag är där. Men det finns ingen som helst form för hur det här ska ske.
där är en brist. Och grupptalan, så att man kunna åtala, stämma någon, det är som beskrivet fullständigt omöjligt. Och kräver ju då att man ska betala rättegångskostnader. Och om du inte är i Sverige så måste du lägga in en deposition på 500 000 innan du ens kan påbörja per person. Mm. Så då en grupptalan, om där har 200 000, vet du, då blir det rätt mycket pengar att lämna in. Mm. Men du tror ändå att, ja, men sista frågan då. Vad tror ni, Magnus, du har ju gått i pension, eller hur? Ja. Får du säga någonting om vad du tror om utgången? Nej, det håller jag bara, då ställer jag. Det är inte det som står direkt i förundersökningen som ska bedömas, utan det är faktiskt det som sägs i rättegången. Mm. Men jag har väldigt stor tillit till alla mina efterträdare. Ja. Och rättegången tar ju lång tid. Den har ju kommit åtminstone pågå hela 2024 också, tror vi, va? Eller 25 också. Vågar man, ja. vågar Petter och Isabel, vågar ni ha någon? Nej, men det vi kan, jag kommer inte säga vad jag vet inte vad jag tror heller, men det vi har sett hittills är ju åklagarens framställning, och nu från och med nästa eller nästa vecka så kommer försvaret gå på, och det förstår jag tror också vi märker hur de kommer försöka smula ner det som åklagarna har sagt, men vi får se, vad tänker du? Ja, jag tror inte riktigt förrän om ett år kommer det senare. Först är det försvaret som kommer, vi vet ungefär vad de kommer säga. De kommer säga att de här rapporterna var, ingen såg någonting, ingen var på plats. Sen kommer ju då brottsoffren att vittna, och vittnen från som var direkt där, och andra vittnen och experter. Så att vi får väl se vad som händer när väl har kommit in i, men jag tror inte förrän 25 du börjar se hur det här kommer att luta. Jag förstår. Jag har stått fel i lanseringen av det här mötet, att jag har skrivit en bok och att den redan är utgiven. Den är inte utgiven. Det handlar om mig och det handlar om Fares Lundin. Den skulle ha getts ut i början på augusti, men jag stoppade utgivningen i sista stund med tanke på att jag inte ville störa processen för mycket då. Det står rätt mycket om Fares Lundin i den här boken. Och den kommer att ges ut efter tingsrättens dom. Så vi får vänta 2,5 år. Men då kan jag rekommendera. Ja. Fick du in det här lite reklam om 2,5 år ungefär, förhoppningsvis. Stort tack, Magnus. Jag hoppas att ni kunde höra. Det gick hyfsat bra. Jättebra att du kunde vara med. Och Petter och Isabel, stort tack för det. Tack för det. Tack.